döper dig i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Så, och sen så ska jag tvätta Arvids fötter. Jag har inte frågat biskopen om jag får göra det. Det är utanför den kyrkliga lagen. Men det struntar jag i. För att det här, när Jesus skulle skicka iväg sina lärjungar så tvättade han deras fötter. Och nu tycker jag att jag måste tvätta Arvids fötter så att den är helt och hållet ren nu när han går in i livet. Acke, kanske du kan hjälpa mig att tvätta den. Ordentligt ska det vara. Det är välsignat vatten. Nu räcker det sak. Jag skulle vilja lyfta upp honom jättemycket och visa honom.